Jag heter Sara Engström och jag är områdesledare för media. Vad gör mediaområdet? Ja, det hörs ju nästan kanske på namnet. Men bland annat inne i detta rummet, i bunkern som vi brukar kalla det. Här sitter varje söndag människor som ser till att du kan titta på gudstjänsten live. Hemma i din soffa eller ute i löparspåret eller var du nu än befinner dig. Så sitter det människor här som är duktiga på att klippa film och fixa ljud och allt möjligt. Och det är en del av medieområdet som kallas fskyrkan.tv. Och där kan du hitta alla predikningar också som har spelats in tidigare. Sen det andra benet av det här området, det är kommunikationen utåt som berättar om vad som händer här i kyrkan. På hemsidan, på Facebook, på Instagram. Där vi lägger ut sånt som kommer ska hända och sånt som har hänt, bilder och text och så. Så där är det bästa sättet att få reda på vad som händer här i kyrkan. Speciellt i dessa tider när vi inte ses här så mycket. Så det gör medieområdet. Och vill du vara med och hjälpa till i detta så får du jättegärna höra av dig till mig på något sätt.